Hejsan alla tittare och välkommen till denna videorecension som handlar om filmen The Rock. Det är en amerikansk actionfilm regisserad av Michael Bay som hade premiär 1996. Filmen handlar om general Hummel spelad av Ed Harris som beslutar att hämnas på sin amerikanska regering genom att använda kärnvapen och tar turister som gisslan på fängelseön Alcatraz. Under tiden tar FBI hjälp av kemiexperten Stanley Goodspeed, spelad av Nicolas Cage, och före detta fången och soldater John Mason, spelad av Sean Connery, att hjälpa en trupp under ett uppdrag att rädda gisslan och hindra kärnvapen att avfyras. Första gången jag hade hört talas om filmen var när jag var min pappa en gång och såg en reklamskylt där min pappa nämnde att en av skådespelarna var Sean Connery, men jag visste inte om Connerys LUC vid den tiden. Jag såg filmen på tv några år senare eftersom jag tyckte mycket om Sean Connery som skådespelare som var känd som James Bond. The Rock är i min åsikt en av de bästa actionfilmerna genom tiderna som har en annorlunda och intressant skurk som jag tidigare nämnde. Den har många häftiga actionscener och många bra skådespelare som har gjort många kända filmer. På senare tid har jag märkt andra skådespelare som inte jag har tänkt på tidigare. Dessa är soldater där man ser John C. McKinley, känd för rollen som Dr. Perry Cox i komediserien Scrubs. En annan är Michael Biehn, känd för rollen som Kyle Reese i filmen Terminator, som jag även träffade honom på en science fiction-mässa på Stockholmsmässan, som jag även signerat autograf om honom, som ni ser här. På senare tid upptäckte jag att det finns referenser till filmen i dataspelet Call of Duty Modern Warfare 2 där man ser ett rum som liknar rummet där soldaterna från båda sidorna skjuter varandra och en scen där spelaren tänder en röksignal från en byggnad. Dessutom är musiken i båda komponerad av Hans Zimmer som är känd för sin dramatiska musik. Jag ger filmen betyget 4 av 5. Det var allt för den här gången. Vad tycker ni? Som har sett filmen, är det här den bästa actionfilmen genom tiderna? Eller? Kommentera gärna och se gärna med andra recensioner här på YouTube. Hej då!